Skriven låt som är inspirerad av en tv-serie som heter Elephant Lead. Vi ska in i studion i våras och spela in den här som en singel. Det blir kvällens sista låt. Jag tror knappt vi har spelat i 10 minuter på det här laget. Den heter The Decolonials! Free to roam.
Tack! Jag vet att det gick snabbt, men...